Ja må hon leva, ja må hon leva, ja må hon leva ut i hundrade år. Oj. Gillar du inte eller? Jo, det är underbart. Nej, men jag fattar. Det är helt fantastiskt. Nej, men jag fattar. Det är lugnt. Jag var så överraskad. Jag vill också bara säga att du är jättesvår att köpa present. Ja. På riktigt. Jag heter Lotta Lundgren, det här är Erik Haag och i den här programserien ska vi ägna oss åt historiskt vallraffande, alltså låna ut våra kroppar till sex olika tidsepoker i Sveriges historia. Vi ska ta reda på hur det kändes att leva i en annan tid än vår egen. Vad tänkte man? Hur låg man? Hur luktade och mådde man? Och framför allt, vad var det för mat som låg på tallriken? Det har blivit dags att historieäta i frihetstiden, alltså i det tidiga 1700-talet. Innan Gustav III började tramsa runt i trädgårdslabyrinter med dammig peruk. Den här veckan blir det både fylleri, kul, svält, tråkigt och frosseri. Blandade känslor. Vi ska prova livet över hela linan, medelklass, underklass och överklass. Vi vill också varna känsliga tittare. I det här avsnittet blir det starka matupplevelser. Massor med mule, huvud och klövar. Men först, av med kläderna! Av med kläderna. Vi börjar med skjortan. Hade du varit en rik adelsman då hade du haft massor med skjortor. Oh, men vad får du, jag men nu då? Du är borgare som vill uppåt i världen. Ska jag ta på mig den här? Precis, du börjar med den här. Under korsetten så hade man alltid en särk, en rik. Väldigt rik kvinna hade väldigt många. En mindre bemedlad borgare kanske hade en. Och det var även särken man sov i. Det här var alltså ditt dyrbaraste plagg kan man säga. Vi börjar veckan i medelklassen. En på fritiden helt ny samhällsklass som blivit rika på handel men saknar stamtavlor och riddarsköldar. Pinsamt! Ja, men det löser man genom att gifta in sig i den gamla fina men numera lite fattigare adeln. Det är i den nya starka medelklassen som frihetstidens idéer och ideal blir som mest framträdande. Ska det vara så här hårt? Ja, att det är hårt är bra. Korsetten var ju som en social trygghet, att den här fasta känslan. Och den sociala tryggheten går ju före bekvämlighet. Här märker man också att korsetten var ju inte bara den här utseendet, utan den har en funktion också. Det är att alla de tunga kjolarna och kläderna vilade på midjan. Hade man inte haft korsetten hade man inte kunnat haft så här många kjolar. Tungt. Och man kunde ha många underkjolar. Och den underkjolen fungerade även som mensskydd. Man hade ju inga underkläder. Idealmannen som i högre ståndsklasserna, det var ju liksom att man var sirlig, elegant, spenslig. Lite som jag är. Man la stort fokus på benen. Ända från medeltiden fram till franska revolutionen, då var männens ben i fokus i modebilden. Du kan sen när du går så kan du vända fötterna utåt, för då visar man ännu, då syns vaderna lite mer. Så här. Man hade till och med lösvader för att hjälpa det om man inte hade så stora vader. Ja, men det här är mina egna. Alltså det här fluffet, det visar ju att du var rik, att du hade liksom en ren vit skjorta. Det var status. Men du visar nu, det går bra nu. Ja. Frihetstiden, den börjar med Karl XII:s död 1718 och så slutar den med att Gustav III gör statskupp 1772. Själva friheten i frihetstiden är friheten från kungen, för det är när Karl XII dör som enväldet försvinner, åtminstone tillfälligt. I Sverige får vi något som liknar republik, fast med kung, fast en svag kung. Adeln däremot tar plats och bondeståndet tar plats och det börjar också växa fram en liten medelklass. Det är nästan lite för modernt. Sveriges historia skulle kunna ta en republikvändning här. Men den gör inte det.
Istället kommer Mat-Niklas. Ja, veckans kock är ingen mindre än guldkrögaren och tv-profilen Niklas Ekstedt. Han trodde att han skulle få komma till Frihetstiden för att grilla som killar gillar. Helt fel. Han är här för att stuva olika saker, som en annan mormor. Alltså veckans största utmaning, det är redan klart. Det är att hitta alla råvaror. Det har ju varit komplicerat. Många av de här grejerna undrar ju liksom leverantörerna när jag ringer till dem. Liksom, ja, så ska jag ha det och det och det. De ja, blir väldigt frågande. Men det svåraste är förbi, nu är det bara roligaste kvar, laga maten. Ah! Hej! Jaha, oj. Oj! Här har vi veckans råvaror. Det är ett huvud på en, utav en... Ett kalvhuvud. Ja. Ett helt huvud. Är något mer ni känner igen här? Nej, det är dinosaurieben. Benmärg ska det där bli. Ja. Så jag ska liksom tillaga hela benet och sen såga upp det och gröpa ur benmärget. Benmärg som var en väldigt vanlig ingrediens på 1700-talet. Ja. För att få liksom en krämig konsistens i maträtterna. Så där, istället för grädde och smör så tillsatte man det mycket. Och på det där fatet rör det sig lite. Mm, här är lite kräftar. Och man åt inte klorna så, utan det var stjärtarna man var ute efter på kräftorna. När man ser så här mycket frihetstidsmat, vad ska man säga, vad är typiskt för den här maten? Alltså, i kryddform så är det framförallt muskotnöten som är väldigt tidstypisk. Precis som vi har salt och peppar idag, eller chili och allting, så hade man muskotnöt på den här tiden. Vilket är det värsta vi kommer att äta? Säg som det. Det finns några olika recept som är helt skruvade i de här böckerna. Men framförallt de här rätterna med väldigt mycket märg i kommer bli intressant att se. Hur ni... Ja, men alltså det är ju så otroligt mycket animaliskt fett. Alltså det är ju som bara äta det innersta av djuret. Hur kommer vi må utav att äta den här maten? Jag tror ni kommer må relativt bra. Det beror ju på hur mycket dryck ni konsumerar. Och dricka, kommer det vara, finns det alkoholfria alternativ? Det tror jag inte. Då har nog kommit till fel tv-program. Nu är man ju väldigt sugen på att börja äta. Och det ska vi. Med vår alldeles egna mathistoriker, Rickard Tellström. Han är jätteladdad och nästan övertänd. Vi ska nämligen börja vid brännvinsbordet. Den svenska högtidsmatens heliga livmoder. Lugna dig, Rickard. Åh, vad trevligt. Rickard, den här måltiden är den enda i hela vår serie som vi inte får klippa bort för dig. Varför är det så? Därför att här har vi det svenska smakakkordet personifierat. Vad är starkt? Den är lite rivig. Alltså, brännvinsbordet innehåller ju alla de smaker som är viktiga för oss i Sverige. Det är det salta, det är det syrliga, det kryddade. Och man kan säga att här grundläggs det som idag startar en midsommarfest, ett julfirande. Det är brännvinsbordet, fast idag har vi inkorporerat det i smörgåsbordet. Erika, det här är en förrätt, man ska inte äta sig mätt på det här. Det är en förrätt som man inte äter sittandes vid bordet, utan det här är samlingsmat. Så den har samma funktion som liksom fördrink och chips har idag. Sen kommer supén. Trevligt. Kan jag servera er? Det känns lite som att vi har börjat med efterrätten. Ja. Det är väldigt efterrättig mat. Att den är lite söt, det är russint. Så det skulle kunna gå som en slags dessertkaka idag med lite glass och vaniljsås till på något sätt. Och de här små bollarna som vi fick också. Mm. Också med russin. Som känns som gröt. En ganska klibbig, fin boll med visst lite al dente. Och sen var den här pajen som kändes faktiskt otroligt fet. Alltså om man hade fått ett wienerbröd som var så här fett, då hade man blivit väldigt... De här recepten kommer ju från kokböcker från tiden. Här har vi ju då kanske den viktigaste kokboken under hela frihetstiden. Kajsa Varg. Kajsa Varg, helt riktigt. Ja, det är 600 sidor, det är inte en enda bild. Kajsa Vargs kokbok är den första kokboken som är gjord för svenska förhållanden. Kokböckerna som kom tidigare var översättningar från vanligtvis franska och tyska. Men den är viktig för det är den första svenska kokboken. Mat, mat, mat. När ska det börja handla om något vettigt som sex eller pengar?
Jaha, pengar blev det. Det är inte gratis att bedriva stora krig. Och lagom till 1700-talet är Sveriges ekonomi urusel. Många ämbetsmän har inte fått lön på flera år och försörjs på att ta emot mutor. Ja, faktiskt hela Sverige är så korrupt att Rwanda framstår som en föredömlig rättsstat i jämförelse. Nej, men då skiter vi det bara. Vi ska äta parmiddag med och sen försöka muta de här gulliga killarna. Bo Lundgren, chef för Riksgälden, och historikern Gunnar Wetterberg. Vi vill veta hur man handlade och betalade för sig på frihetstiden. Visa myntet, Gunnar! När Karl den 12 började så var folk vana vid att 4 daler, det var den här pengen. När Karl den 12 skulle behöva föra krig så insåg han att han kunde inte få upp tillräckligt mycket koppar för att göra så många plåtar som han behövde för kriget. Då hittade han på att göra såna här. 4 stycken såna här små skräpmynt skulle vara detsamma som en sån här. Och han prånglade ut 35 miljoner såna här småpengar. Sveriges statsskuld är monstruös på den här tiden. Och det är Karl den 12:s fel. För han hade visst lånat pengar av turkarna till sms-låneränta för att ha råd med alla krig. Det är ju helt makalöst egentligen att man kan låna upp så mycket pengar av svenska folket eller tvinga fram så mycket pengar att man för krig under så lång tid som Karl XII gjorde. På 1700-talet vimlar Stockholm alltså av turkiska indrivare som vill ha tillbaka sina pengar. Stressigt. Men turkarnas mat är inte så dum, upptäcker svenskarna, och så lånar vi lite av den också. Det var ett väldans jobb att hacka köttet i alla fall, kan jag säga. För på 1700-talet fanns det alltså ingen köttkvarn. Så att hackat kött och då kebabkött, det tog ju all evighet. Alltså. Så att här har ni, det ser ju väldigt enkelt ut, men det har tagit mig dundrans tid. Och ett litet träd. Ja, och ett litet träd. Och göra de här grillspetten då, eller kebabspetten. Med, och så slår man varm buljong uppe på då. Ja. Och hur ni ska äta den här, det vet jag inte. Men det får ni själva lista ut. Till den här. Ja, det här är alltså en limontart, så den är gjord på saltade citroner som sedan är skurna och urvattnade och tillsatt rivet bröd. Det kändaste från det turkiska köket, dolmar. Ja. Det här receptet har jag tagit från Kajsa Weiss kokbok. De här spetten har ju utvecklats en del sedan 1700-talet. De är ju inte längre lika grova. Men alltså köttet var nästan modernt. Var det? Det var gott. Kul. Det är ganska gott det här faktiskt, måste jag säga. Lite touch får man ju av det här citronen också. Alltså jag tycker att det är rätt gott faktiskt. Du kommer in i det. Du vänjer dig. Men Bo, hur skulle du säga att man kunde ha löst den här krisen? Om jag ska vara drastisk så är det klart att man kunde ju kanske se till att Gustav Karl XII hade dött lite tidigare. Då hade kostnaderna för kriget blivit mindre. När väl lånen var upptagna, när väl kriget var genomfört, då fanns ju den här skulden att hantera. Och det är klart att man hade ju få möjligheter att kunna betala tillbaka. Och därav allt det här trixande som gav inflationen och gav alla de effekterna. Jag tänker att det kan vara bättre om du frågar. Jag frågar bara om det är så att de kan dra i några trådar eller sådär. Ja, vilken trevlig kväll vi har haft. Skål vill vi säga. Och då vill jag också säga att det här var inte gratis. Ja, men alltså det är väl bara att vi tänker att om det är så att med era kontakter det skulle vara möjligt att Lotta och jag fick en större egendom. Mm. Det kan ju vara så att vi är tvungna utav, bara på grund av tidsbrist, att klippa bort dig ur tv-programmet. Mm. Men jag kan inte, jag menar jag har ändå Anders Borg på mig. Åh, klipp! Jag slappnar av med en av 1700-talets bestsellers, Voltaires nya. La Correspondance de Voltaire. När solen har gått ner så är det dåligt med inomhusbelysning. Antingen får man sitta vid den öppna elden eller också får man tända ett levande ljus. Gjort av bivax eller av fårtalg. Det är en väldigt mörk tid. Innan vi lägger oss tänkte jag ägna mig åt kroppsvård. Tyvärr har man fortfarande inte kopplat ihop dålig hygien med dålig hälsa. Sjukdom skylls på övernaturliga krafter och botas med samma mynt, alltså magi. Vissa delar av vissa djur innehåller mer magi än andra.
En bävergäll, det är en körtel som sitter vid bäverns analöppning. Oerhört stark och myskartad doft. Den här lägger man i sprit, då får du ett medicum som tydligen är väldigt verksamt mot till exempel mensbesvär. Det kallas för modersdroppar, det ska jag nu dricka mot mina mensbesvär. Pass upp. Och det är by far det äckligaste jag har druckit hela mitt liv. Videodagbok, slut på dag ett. Först tänker man ju mest att, det är, att man ska ha peruk och sådär. Och sen lossnar det ju när vi börjar snapsa. Nu är vi klara för dagen. Det är läggdags för mig. Sängen är väldigt hård. Den har en skarv i mitten som precis mot svanskotan faktiskt. Det spelar ingen större roll känner jag. För jag ska ändå sova i den här korsetten. God morgon kära tittare. Hoppas ni mår bra. Jag skriver till er för att berätta att det är så här man håller igång alla sina relationer utanför hemmet. Per brev. Lotta! Lotta, vet du var kuverten är, Lotta? Fan, igen. Nej, det börjar brinna. Det är ingen idé längre. Jag får skriva ett nytt. Vi har just påbörjat dag 2 i frihetstiden och nu ska vi äta frukost. Jag är sugen på något fräscht, juice eller någonting. Vad som helst utom sprit. Ett stort stopöl och en ganska ogenerad snaps. Ja. Ska vi dricka den nu eller ska vi ta en macka till? Nej, vi tar den så man kommer igång. Ja. Skål på det. Skål, god morgon. Klockan är 9 vill jag bara säga också, på morgonen alltså. Ska jag lägga för dig? Ja, tack. Tack. Är svagdricka? Ja, det är mellan öl och julmust. Mums. Bonjour, halsbränna. Ja. Det är alltså en helt salt sill. Ingen ättiks, ingen sån här vanlig fin inlagd. Utan den här... Det är liksom ingen, vad ska man säga, förmildrande... Omständighet, nej. Det hårdaste inslaget i den här frukosten är just den här väldigt salta sillen i kombination med den här väldigt starka suppen, skulle jag säga. Det är det som känns mest ovant. Medeltiden faktiskt. Ja. Ja. Medan Lotta är hemma och gnider tänderna med olika analkörtlar så passar jag på att gå och fika. Det känns kul eftersom kaffe då och då under den här tiden är förbjudet och jättedyrt. Det är därför som jag surplar kaffe ur den här jättelilla gulliga men helt autentiska koppen. Kaffehusen på 1700-talet, det var inga värmestugor för några pappalediga utan det var en plats för politiska diskussioner. En annan plats där man pratar politik eller snarare skriker och knuffas i ämnet är riksdagen. Där har två politiska block formerat sig, hattarna mot mössorna. Ikväll ska vi ha den första fria debatten mellan Sveriges två första riksdagspartier. Jag säger välkommen till Lotta Lundgren från Mössorna och Erik Haag från Hattarna. Lotta Lundgren, vi börjar med den kanske viktigaste frågan, freden. Hur ska ditt parti försäkra att Sverige förblir ett land i fred? Jag måste bara fråga, är det meningen att vi ska prata nu, politik med en tjej? Nu pratar vi en i taget här, så kommer din tur alldeles strax. Det är som ett spex, jag fattar. Vi mössor älskar freden. Den är billig och konstruktiv och den bibehålls bäst genom att inte gå i krig med andra länder. Vi minns alla din misslyckade invasion av Ryssland för ett par år sedan. Ändå närs det här borta hos hattarna en dröm om att få strida i fält. Vi vill ha ett starkt försvar och Sverige är just nu på knä men kan bli mycket, mycket större. Uralbergen tycker vi är en lämplig östgräns för Sverige. Då frågar jag dig, Erik Haag, har du räknat på vad det skulle kosta att gå i krig med Ryssland? Nej, det tror jag inte du har. Det är väldigt dyrt. Jag tror att det är ett ganska billigt med vinterhus. Har du säkert fått av dina kompisar kan man i undra England? Varför. Vi stannar där när det gäller fred, vi går vidare till ekonomin. Hattarna är lite som de nya moderaterna. De stödjer industrialiseringen och kungen, stöttas av Frankrike och vill invadera Ryssland.
Mössorna är lite mer som centern, om ni minns dem. De vill inte kriga, de vill utveckla jordbruket och vara sparsamma med skattebetalarnas pengar. Vi är ju köpmännens parti. Vi vill ju att man ska kunna tjäna pengar och bli rik i Sverige. Så vi vill ju göra det lättare att ta banklån och vi vill också skydda inhemsk produktion med höga strafftullar. Där säger vi nej. Vill människor köpa Kina tillverkat så ska de få göra det. Det ska inte staten lägga sig i. Ja, det är ju jättetråkig ton. Mm. Men jag skulle vilja plussa lite på din klädsel, den där lila blusen. Mm. Väldigt. Ja, tack så mycket. Vi kommer ju kunna sitta kvar efteråt och surra precis, lite. Och varsågod och återgå till din plats. Vi tackar för oss ikväll och önskar en riktigt trevlig afton. Halleluja, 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 halleluja. På frihetstiden får vi en ny sheriff i stan, nämligen förnuftet. Det blir superinne med naturvetenskap. Vi tar intryck av upplysningen och börjar ifrågasätta gamla sanningar. För första gången bör vi frigöra oss från kyrkan och religionens världsbild. Till exempel genom att, så här som jag gör, bedriva viktig forskning genom att pressa blommor. Vis! Fan! Kvällens middag. Erik och Lotta ska ha gäster, så det kommer bli en ganska spektakulär middag. Och jag håller på med huvudnumret till den här. En höna som ska ha små kycklingar i. Och det står väldigt specifikt i receptet att de ska vara en vecka gamla. Väldigt annorlunda rätt. Det liknar ingenting som man skulle laga idag på varken restaurang eller bankett eller fest. Om det här hade varit på 1600-talet, då hade vi bjudit på säkert 30-40 olika rätter ikväll. Oj. Ja, men det kan vi glömma nu på grund av överflödsförordningarna som ska tvinga svenskarna att köpa mindre importvaror. De gäller bland annat kläder. Man får inte ha på sig vad man vill. Som en röv står ut i den här klänningen. Och mat. Du, nu kommer de här. Nu kommer. Har du för mycket spetsar på brallorna, för lyxig mat på tallriken eller för många gäster vid bordet, ja, då kan du åka i fängelse. Så vi har bara bjudit tre gäster ikväll. Vilka blir det? Ja, det är de här tre. Julia Frey. Jaha. Musiker. Camilla Thulin, modedesigner. Jaha, hon. Ja, och så Lars Eriksson, måltidsformgivare. Har jag aldrig hört talas om. Nej, men han är jättekänd inom måltidsformgivning. Okej, första serveringen. Palsternackor i kanel. Stuvade kräftor med mörkler. Fiskkorv och sen inlagda päron i öl och senap. Vi äter allting huller om buller. Absolut, det är bara att ta lite som man vill. Käka lite fiskkorv med lite inlagda mörkler och senapspäron. Nej men, hörde jag skål? Skål. Tack för att vi fick komma. Nej men gud, vilket trevligt. Så djupt. Börja, jag vet inte. Vi kör fiskkorv. Vi kör fiskkorv. Åh oh, gud. Ska vi köra? Hej hopp. Det är som fiskbullar, fast korv. Mm. Godast jag ätit på 1700-talet faktiskt. Då skulle jag nu vilja bjuda in till det här päronet. Mm. Tack, vi provar. Sena på öl. Och ål. Mm. Öl. Öl måste vi ha. Ja, det smakar senap och det är inte sött. Men oväntat god kombination. God. Det här känner jag också skulle kunna bli en hit. Lars, varför ser det här bordet ut som det gör? Vad är det för ideal det här bordet speglar? Ja, det här speglar ju att maten är väldigt viktig som dekor på bordet. Vi kommer till bordet. Mm. Det är inte maten som kommer till oss, utan vi sätter oss vid ett bord som är färdigdukat. Mm. Och det är lite kul med alla de här faten som står ganska strikt uppställda i början. Nu har de ju farit runt här, men att det krävs nästan arkitekt för att rita in hur det här ska placeras. Jaha, det är så förbestämt innan, eller? Ja, absolut. Men Camilla, kan du berätta, hur har du inspirerats av 1700-talet? Alltså jag har inspirerats av det för att jag har tyckt om det jag ser. Det är lite stereotypt, det är smala midjor på damerna, det är lite axlar på herrarna. Det är väldigt manligt och kvinnligt. Du har hämtat upp korsetten väldigt mycket i ditt modeskapande. Jag tipsar alla kvinnor att införskaffa en riktigt bra midjeformare som formar in midjan lite. Men Lotta har ju provat, du har väl det på dig nu? Ja. Är det något fel på den där? Det är ganska skön. Nej,
skön ska jag inte säga. Men, du ser ju smal ut. Tack. Men det är ju, den är väldigt bra för att det är som att ha ett eget ryggstöd in. Alltså, man sitter faktiskt rätt bra. Men de här som man hade nu under frihetstiden, då har man ju sett såna här röntgenbilder i princip. När organen skjuts upp i bröstkorgen och ner lite grann. Det känns väl ingen soft. Då var det ju sinnessjukt, men det är mycket som är sinnessjukt idag också. Ja. Idag ska ju kvinnor pumpa in saker i sin kropp för att de inte duger. Det är likvärdig förnedring måste jag säga. Men rätta mig om jag fel. Visst är höfterna accentuerade va? Varför det? Det är ju moden också. Så det är ju som breda axelvaddar på kvinnor. Då tycker jag det där känns skönare än stora axelvaddar faktiskt. Jag skulle tippa på att det är liksom de här små fåglarna som kommer bli de som är riktigt goda och delikata i det här receptet. Den här stora är mer som en förpackning. Sen ska man ju sy igen här. Så att... Det är ju helt bizarrt alltså. Det ser ut som lite fågelunge som sticker ur. Vad är det är helt sjukt. Vad är det för rätt alltså? Men gud. Åh gud, det är så himla speciellt. Nej, det är små bebisar också. Jag orkar inte. Det här är förmodligen en av de jobbigaste rätterna jag har gjort i hela mitt liv. Det är en fågel som man fyller med fåglar. Kolla ansiktsuttrycket på den här fågeln. Alltså den mår så dåligt. Erik, vill du prova att uppkammen? Ja, kan jag göra det. Åh gud, det där ser ju riktigt morbid ut. Det är det också. Men jag blir osäker på om Niklas larvar sig och att jag blir blåst nu. Men... Nej, det är på riktigt alltså. Den där ska vara den finaste biten. Och säg inte att det smakar kyckling. Nej, men det är ju lite grillat. Den lilla fågeln var god. Den var jättegod. Ja, det smakar som vanligt ungefär. Mm. Julia, bland annat är ju du sångerska. Och på din repertoar finns Bellman. Mm. Vad är grejen med Bellman? Det är jättemycket naturlyrik som alla kan känna igen sig i. Vacker beskrivning av miljöer och så. Men sen är det också väldigt grovt och vulgärt. Han sjunger ju om hur mycket folk super ihjäl sig hela tiden. Och hans vänner super ihjäl sig. Och om hur det var här. För han sjunger ju om alla. Kvinnor finns ju oftast inte i historien, men han sjunger ju om jättemånga kvinnor. Så jag tror att man dras till det för att det fortfarande är lite så här vackert och tungt, men det är också roligt. Märk hur vår skugga, märk movits månsken. Inom ett mörker sig slutar. Hur guld och purpur i skoven den där. Videodagbok. Vi äter ju så himla mycket hela tiden så man är ju jättemätt. Och det i kombination med det med att man inte dricker något annat än alkohol gör att man är ganska mätt på gränsen till lite illamående hela tiden. Ja, godnatt. Särskilt godnatt till mina barn. Dag 3 i vårt veckoexperiment. Idag ska vi prova två av det tidiga 1700-talets riktiga skitjobb. Men vi startar med ett av den här seriens återkommande teman. Vård av sjuk man i hemmet. Aj, aj, aj. Är jag sjuk? Ja, det är det. Du har elak hals. Aj, aj, aj. Alltså ont i halsen. Ja. Ska få gurgla här. Ja visst, det här blir perfekt. Och så, inte drick. Det här är mjölk som har sjudit med... Gurgla. Sjudit med salvia, rosmarin, arnika och andra aromatiska örter. Mm. Så, känns det bättre? Ja, skönt. Det var väldigt stark kryddsmak.
Det här är ett välbeprövat läkemedel som man använder när man har fått malaria. Eller Uppsala-frossan som det kallas under denna tid. Har jag fått det? Ja, det har det. Då tar man ett hönsägg, man suger ut vitan och sen så smaksätter man gulan med peppar och tillagar det här på glöden tills gulan är riktigt hård. Och sen äter du det här med skal och allt. Är det starkt? Det hade inte blivit riktigt hård gulan. Ganska pepprigt. Men nu är jag frisk, va? Det hoppas jag, Erik. Men för säkerhets skull så vill jag att du tar ett varmt lavemang som jag har förberett. Det är kamomillte i den här sprutan och det skickar du upp i rumpan. Men jag vill faktiskt inte vara i rummet när du gör det, för det här kan bli riktigt kladdigt. Så att, ropa om det är något. Ropa inte på mig. Krya på dig! Vad hände med frukosten? Det blev ingen frukost. För idag gör vi som en stor del av 1700-talssvenskarna. Vi svälter. På den här tiden lever stadsborna i ständig skräck för att elden skulle komma lös. Frågan var inte om det skulle börja brinna eller inte, utan när. 1731 inrättas en fast brandvaktskår som patrullerar dygnet runt. Klockan är två! Det brinner inte! Och brandsoldaterna blir snabbt sexsymboler. Kan du vara tyst? Vi har möte. Nej, jag bara skojar. Alltså, men det är ju någonting med brandmän. Här kommer jag. Jag är skitbärarkärring. Jag tömmer folks utedass, bär iväg skiten och dumpar den i sjön eller på olika godkända platser in i stan. Många svenskar är ofattbart fattiga under 1700-talet. Vart fjärde femte år slår skördarna fel och då blir det svältkatastrof vid sidan av de vanliga plågorna, alltså kylan, krigen och pesten. Jag och Lotta, vi har inte fått något att äta idag. När inspelningsteamet åt indisk hämtmat, då fick vi en kopp te. Lite tunn, eller? Nej. En hatt, är det? Men lyft upp den på riktigt så man får se om det är ett skärp. Det är ett skärp. En innerslang. Eller? Lyft upp den. Så ja. Ett skärp. Och vad är poängen med det? Nej, men poängen är att det inte finns någon annan mat kvar. Och när allting är slut, då kokar man seldon, lädergrejer som man har. Snåla inte på gräset nu. Nej. Och så soppan är väldigt bäsk. Den har ju den här tydliga rovkaraktären. Det finns ingen buljong, det finns som vanligt inget salt eller peppar. Det finns rovan som är jättesmak. Är det en rova det här? Ja, det är en rova. Nu tar jag lite skärp. Ja. Har du skärp nu? Jag har hela munnen full med skärp, ja. Ja, jag tar lite grejer till. Ja. Men det är också... Det är väldigt vasst. Akta dig så du inte skär det. Alltså, drar det inte i munnen. Det larviga är att man sitter och skrattar om man äter, men man tänker att det var det man skulle ge till barnen så skulle det vara tråkigt. Verkligen. Men nu tänker man mer på att man tog på skärp. Mm. Jag tänker jättemycket också på vem skärp det är. Nu fästar vi loss på brödet. Varsågod, ta så mycket du vill. Brödet är bakat på råg, träspån och hö. Höt eller halmen kunde komma från sängarnas madrasser. Ja, det här var ju inte lika... Det känns inte riktigt lika dåligt. Bättre än skärpet, ja. Men den här fisken... Är det verkligen en fisk? Vi avslutar den här måltiden med knorrhane. En av de fula fiskar som man alltid ratat i bättre tider. Men under nödåren, då äter man till och med den. Det här är ju jättefin jämfört med soppan. Ja. Men när du äter den här, kan du känna att det är... Skräpfisk, att det är fisk. Det är en god fisk. Den luktade väldigt starkt när den kom in, men dels är jag ganska hungrig. Och sen tycker jag inte, jag tycker den var god.
Ja. Det är bra. Fast och fin i köttet. Den har ju en fördel framför skärpet. Mm. Det är det här att det går att svälja. Det är bra. Vi blir inte mätta på den här maten. Och det är ju inget jätteproblem för två välnärda nutidsmänniskor som vet att imorgon är en annan dag. Men när vi har flamsat färdigt, då känns allt ganska sorgligt. Det är ju inget nytt att folk har dött av svält i Sverige. Men avståndet mellan oss och dem har krympt efter att vi har levt en dag på deras mat. Fjärde dagen. Idag provar vi livet som bönder. Det är nästan hela Sveriges befolkning under den här tiden. De jordägande bönderna har börjat bli en politisk kraft att räkna med. Men de flesta lever under svåra förhållanden. Idag provar vi ett av böndernas favoritnöjen. Vi ska dansa. Det kunde man göra i en lada eller som här, i en korsning där vägarna mellan olika byar möttes. En vägkorsning kunde alltså bli en mötesplats på den här tiden. Vad är det där? Ja, men sätt in linserna, det är ju Kalle Moreus, spelmannen. Men det är mogen dans nu. Tydligen. Ja. Ja, är du? Ja, let's dance. Jag rycks med. Jag är helt... Alltså, du håller på att lära det här då? Ja. Du kan ju det. Jag löser det. Tack. Kul ändå att vi hann klämma in ett litet dala-uppror den här hektiska bondedagen. Men det tär på krafterna att ockupera Stockholm. Nu måste vi hem och börja med maten. Jag ska plocka och tillaga en höna. Den har jag köpt på Blocket av en barnfamilj i Enskede, om det är någon som undrar. Det är ganska rökigt här inne nu. Ja, det var det i stugorna också. Och möjligheten att ventilera var ganska små, därför att egentligen så hade man inte fönster. Så det var en ganska mustig atmosfär inne i hemmen på den tiden. Ibland så hade man ju också små kreaturen här, kalvar och lamm och gäss som sprang omkring. Och barnen, när de gick omkring inomhus, småbarnen, ja, de gick gärna med kolt på sig. Aha. Och kolten har fördelen av att den är öppen ner till. Så att när det händer någonting, när barnen behöver göra ifrån sig, ja, så kan man torka upp det med en liten trasad halm eller hö och kasta in i spisen. Renligheten var inte det utmärkande för svensk allmoge under 1700-talet. Det var rätt skitigt. Vad blev det för maträtter? Den dominerande är torkad, den är saltad, den är syrad, den är jäst. Det är konserveringsmetoderna som man är skicklig på i allmogesamhället. Jag tycker det är jättetydligt att Lotta serverar mig soppa, men jag förstår inte varför du sitter med vid bordet. Du ska stå, du ska gå mellan spisen och bordet här. Alltså, kvinnor sitter inte med och äter heller. God uppfostran säger att man äter ur en gemensam bytta och skeden är privat. Jaha. Om man verkligen ska visa att man är väl uppfostrad så ska man lära sig slevgången. Mm. Hur fort äter man ur det gemensamma fatet? Jaha. Den som äter för fort har brutit emot den goda seden. Mot god ton. Aha. Ja. För då har man ätit för mycket helt enkelt. Det är tunga nu som vi äter. Mm. Läckert. Ja. Mm. Själv tungan är god, men det är, det är lite syrlig soppa. Mm. Ja. Ja, det är magsyre. Lik arom faktiskt på själva soppan tycker jag. Men det får stå för mig. Ja, den är väldigt god. Tungan är jävligt god. Jag försökte jättegod. Mört och gott. Men, och till det ska vi dricka någon slags som ser jättekonstigt ut. Alltså, jag vet inte vad det är. Svagdrick och mjölk, det är en ölsupa som ansågs mycket näringsrik och det fanns de som tyckte om det också. Svagdrick och mjölk? Det är inte så gott. Hade man tur så blir man full. Skål. Skål. Mm.
Blodpuddingen smakar, skulle jag säga, som och ser ut som ett bröd. Den är alltså väldigt torr och brödig i konsistensen. Och mycket kryddnejlika. Vad var äckligast, tycker du? Blodpuddingen vinner med en hästlängd. För äcklighet? Det var mer pudding än blod. Ja, det var lite torr. Fan, man tröttnar lite på den här 1700-talsmaten. Den är väldigt stabbig. Maten är tung. Och man blir rätt så trött faktiskt. Vi somnar väldigt lätt. Men en glad överraskning är att i början så kändes det som att peruken, att den satt lite dåligt. Eller att jag skulle vara... Man ska hålla på att tänka på det, att det ska bli en stora grej på 1700-talet. Liksom. Sitter peruken rätt eller inte? Men det känns som det har gått över förväntan. Ja, godnatt. Sista dagen. Vi har knatat klart i de vanliga 1700-talsmänniskornas trätofflor. Idag ska vi leva som kungligheter tillsammans med dagens gäst, Henrik Schyffert. Start spreading the news. Han ska hoppa in som Gustav III:s pappa, Adolf Fredrik, också känd som kungen som återgäll sig på semlor. Får se om han överlever dagen. Han får nämligen inte heller äta något annat än frihetstidens mat. Hej, vad roligt. Hej, vi har kollat på det. Vad kul att se. Hej. Och bisou. Jag är jättekissnödig. Ja, det har vi. Att servera maten varm har fortfarande inte slagit igenom på 1700-talet. Speciellt inte i de övre samhällsklasserna. I ett slott som det här så ligger köket ofta en helt annan byggnad än där man bor i. En bit härifrån på grund av brandrisken. Alltså, det är väldigt... Akta trappan nu bara. Ja. Så. Ja, men alltså på riktigt, jättekissnödig. Ja, ska vi se. Där var den. Ja, ja. Så ja, det är helt nytt för mig. För det mesta var maten kall och stel när den äntligen skulle ätas. Men nu kanske vi har tur. Eftersom Niklas vet att vi filmar och vill visa sig från sin bästa sida så har han sprungit hit med förrätten. Skål. Skål då. In i din malm. Hej. Hej. Åh. Kvällstidningssprit. Niklas! Ja? Nu är vi hungriga. Hoppas inte det. Vadå då? Okej, det här är ju helt bisarrt. Okej, här är karpsoppa. Du får inte skratta. Du måste signalera åtminstone att du tror på att det här blir gott. Ja, karpsoppa. Kokt i rödvin och sitt eget blod tillsammans med muskotblomma. Alltså det är lite ovanligt att tillaga en fiskrätt med fiskens blod. Det är liksom där bakterietillväxten är allra snabbast vid sidan gälarna då. Ja. Jag kan hoppa över fenan där som du fiskar. Nej, det är den absolut finaste biten. Det ser ut som något som brukar ligga utanför Systembolaget på Folkungagatan på måndag morgon. Tack Niklas, vi ropar igen sen. Ja, tack. Nej, jag tycker det är okej. Okay. Det är väldigt salt väl? Är det inte det väldigt salt? Ja, benet då. Men när det är bara fiskkött, då är det gott. Mm. Men när den här själva soppan det ligger i, den är väldigt salt för mig. Jag tycker det var godare. Niklas! Ja! Yep! Ta med nästa! Okej, jag hoppas det här är godare. Här har ni köttstuvning. Oj! Oh! Här finns ju allt. Precis. Är jag tror att det var muskelmage jag ser här? Eller? Nej, det är halsen. Åh, oh, herregud. Och vilket djur då? Kalkon. Sen så är det grisfötter under här. Kalvbräss, stuvade kastanjer, majrover, ägg. Och vad serverar du till den här? Mörklar. Stuvat. Det är lite kokt bräss. Är det sant? Ja. Vilken del av... En körtel som sitter i halsen på kalven. Jag vet. Kraftig, alltså från elefant eller? Det är inte så här jag är van att se den som det heter. Jag har alltid sett mig själv som en som äter allt. Att jag har alltid haft det som min egen bild av mig själv, att jag är en som är, jag petar till maten. Nej. Men nu är vi uppe och skrapar liksom i glastaket, ska jag säga. Det finns bara en kalkonhals. Vem ska ha den? Jag tar den. När man blir jättesugen på grönsaker, man håller på att peta det här, måste jag säga. Kolla här. Vad är det? Ja, det kan vara rostbiff. Åh, jag har knappt ätit den här grisfoten. Fy fan. Men gaska upp det, Henrik. Det var faktiskt jätteobehagligt. Det är iskallt och sladdrigt. Och... Ni är liksom helt avtrundade för ni har liksom ätit mat under 800 års tid. Det är så här obehagligt.
Mm. Man är som jag. Man kommer från Itamais sushi och rakt in i det här. Ja. Ni förstår, det är som att hoppa ner i en isvak. Välkommen till 1700-talet. På 1700-talet görs olika försök att förbättra Sveriges ekonomi. Målet är att Sverige ska bli mer självförsörjande så att vi slipper importera så mycket från andra länder. Det går så där, för svenskarna är som tokiga i allt som kommer från Kina. Det exklusiva kinesiska porslinet med blåvit glasyr är tidens stora skrytprodukt och statusmarkör. Vi ska träffa konsthistorikern Lars Sjöberg och ta reda på varför. Lars, kan du berätta hur... Lars, kan du berätta hur Kina påverkade Sverige under 1700-talet? Den här drömmen som hade funnits under 1600-talet om det här fantastiska landet, den gick i uppfyllelse när man startade en svensk ostindiskompani. Och då öppnades möjligheterna att kunna, som vi dricker te nu i äkta porslin, som de svenska skeppen kunde föra med sig från Kanton. Och man har ju räknat med att det kom porslinsprodukter till Sverige under den här perioden, ja, kanske upp till 50 miljoner föremål. Och varför valde vi Kina? Varför inte Indien? Eller ja, det kan man ju fråga sig. Alltså, hur kom det sig att det blev just Kina? Överallt kan man säga i Europa så har vi ett Kina-inflytande som är väldigt starkt. Det är en högkultur på alla plan som man då kunde upptäcka att de var längre komna än vi i Europa. Vi var ganska grova och primitiva. Jag tror att Kina var det enda land som var riktigt spännande för europeer. Tack så mycket, Lars. Ja. Tack så mycket. Det är under 1700-talet som svenskarna börjar få ett mer känslosamt förhållande till djur. Husdjuren får namn. Här ligger Kerstin. Kerstin? Vår hund. Jaha. Och, vad är det här andra då? Det är annat. Det är löst. Det är någon trädgårdsmästare och någon exfru, tror jag. Överhuvudtaget är det här en tid då det är viktigt att visa känslor. Aldrig har överklassens män gråtit så mycket som nu. Varför, Kerstin? Varför? Ja. Alltså nu är det gråtbattel. Första riktiga tårarna vinner. De manliga tårarna bevisar att man är känslig och fin. Men gråten binder också samman män i en ny känsloladdad gemenskap. Det är som att man ska dregla istället för att komma tårar. Jag kommer liksom inte över den där tröskan som låter som du har kommit över. Den riktiga kung Adolf Fredrik, han slutar ju sina dagar på spelbordet efter en riktig brakmiddag. Tack och lov är hans sista måltid väl dokumenterad. Och i historieforskningens tjänst ska vi nu äta oss igenom hela den menyn. Eller i alla fall tvinga Henrik att göra det. Ikväll ska jag laga Adolf Fredriks sista måltid. En riktig kungamiddag är på gång här. Jag tror faktiskt att det här kommer bli det godaste som jag lagar på hela veckan. Förutom några små detaljer så är det fantastiskt goda råvaror. Det är hummer och ostron och gädda och många av de grejerna som jag själv lagar till min familj eller vänner när vi har fest hemma. Varsågod. Det här är speciellt för mig, den här middagen. Ja, berätta varför. Nej, men för jag ska dö ikväll. Ja, det stämmer. Alltså, vår plan är ju att Sjöberg ska äta ihjäl sig. Kung Adolf Fredrik. Ja, precis. Och vi är osäkra på om det här har gjorts någonsin förut, sen dess. Alltså, han gjorde det. Alltså, det är inte åter... En gång har det gjorts. Men, och sen var det nog ganska många som tyckte att det verkar jättedumt. Det här är alltså då ett kulinariskt kamikazeuppdrag.
och det börjar nu. Niklas! Japp! Kolla här, kommer hummen. Stuvad såklart. Med mycket muskotnöt i. Gud så gott. Gädda med stuvade ostron såklart. I muskot. Yes! Jag gissar helt galet. Helt crazy. Smaklig måltid. Hoppas ni njuter av er första servering. Mm. Gör hummer jättegod. Nej. Jag gör jättegod. Gud vad speciellt. Vilken tror du? Ostron är. Åh, oh, vad äckligt. Jo, stuvat ostron med surkål. Ja, i min vildaste fantasi hade jag aldrig kunnat hitta på något så speciellt. Man kan säga hela den här grejen, det här. Funkar inte riktigt med surkål. Det här lungspottet. Det var ju surkål, men du ska äta hela tiden, du så mycket som vi. Kan du ta ett till? Ta ett till. Alltså för om vi ska komma igång med den här grejen att det ska bara bli hälsofarligt, då måste vi äta lite mycket. Det är hem. Kom igen nu. När Adolf Fredrik åt ihjäl sig, var det så här att de satt i sådana polare och käkade? Nej, det var, alltså man var väldigt mycket fler. Så att man vetade att det var inte någon som hade tänkt att Adolf Fredrik skulle dö av allt det här ätandet. Mm. Det fanns alltså ingen som hetsade honom så som vi kommer hetsa dig ikväll, Henrik. Det är några väldigt udda grejer. Bland annat ser den här oxsmulen. En ganska bizarr styckningsdetalj faktiskt. Som ska skäras ner och serveras som en soppa med saffran i. Så det, alltså jag skulle kunna tänka mig att en extremt lyxig soppa vid den här tiden. Ja, ganska gott. Helt okej. Mycket godare än vad jag trodde så. Okej! Stuvat kött. Sen så är det en stuvad paj. Nej, den är inte stuvad riktigt. Och sen så har vi faktiskt någonting som inte är stuvat. Det är soppa. Ät den och så vill jag veta om ni kan gissa vad det är för någonting. Mm. Tycker du? Saffran. Saffran är det. Saffran är det, ja. Så det är något organ, det ser man ju. Det är inte lunga. Det kan jag säga. Njure. Ska jag visa er visuellt vad det är för någonting? Ja, ja. Gissa lite till så kommer jag tillbaka. Ja. Det skulle kunna vara hjärta. Där skulle kunna vara. Nej, det är näsa. Det är mule. Det är en jävla mule. Det är mule. Nu har vi fått det här köttet och någon slags paj. Mm. Och nu ska vi äta det. Men jag känner mig bara lite orolig för det känns som att Lotta och jag äter mer. Det stämmer inte. Och det är meningen att vi, Lotta och jag ska gå härifrån men du ska typ dö. Jag fattar det. Jag äter så mycket jag bara kan. Ja. Men alltså inte så mycket du kan utan så mycket så att du typ dör. Jag fattar det. Men också vill jag säga att ni två är lite skadade i huvudet. För ni har gjort det här i 5 veckor. Ja, ni är lite trasiga. Det här är jämförelse med att säga om spioner som kliver in från kylan så är det här inte gott. En smördegspaj med rågor. Jag tycker den är äcklig. Men ta köpt istället då, Skjupen. Vi måste kicka upp det här lite grann nu. Från klockan 11 idag har allting smakat så. Alltså det har inte varit någonting som bara ping eller lite motstånd. Det har bara varit, det är bara så här, ny skål. Älskling, jag förstår inte vad klagomålet är. Det är som en jävla geggamoj allting. Ta det till er på något som du gillar då, så bara tryck i det. Henrik. Som inte är sprit och bara en kombination. Men ta kött då. Det är så jävla smaklöst. Nej, men det är för att du inte äter krusbär. Nej, men det är ju inte krusbär själv. Vadå? Det är fint, det bryter underbart. Det man ska tänka i ju helt enkelt. Ja, fy fan. Alltså, det du ska tänka. Få se, vad har du i munnen? Ja. En annan sak som är lite roligt som jag håller på med idag, det är hetvägg. Det är den här vetebullen. Föregångaren till den moderna semlan. Sen fyller man då nu med mandlar och lite russin och sånt där. I receptet så ska den koka i 1,5 timmar i mjölk. Då kan man ju bara tänka sig hur torrt var det brödet och var tvungen att koka en timma. Hetvägg. Jag har 3. Va? Du kan inte gnälla, nu ska jag äta på riktigt. Mm. Det här var gott, eller hur? Va? Mm. Men det här är trolldeg. Nej, det är inte trolldeg. Det smakar ingenting. Det är jättegod. Det är mandelmassa i mitten. Nej, det smakar ingenting. Men gå in till mitten och njur. Kolla, jag kan inte vara med i mitten så här. Locket är ju gott. Ja, det är gott. Har du fått dricka, Schiffer? Jag menar, du ska inte sitta här och törsta. Men jag är helt torr, lagd hjärtat.
Men nu verkar det som att han har lämnat in, eller? Ja, faktiskt. Mm. Fint ändå, fridfullt sätt att dö på ändå. Alltså i och med att Adolf Fredrik dör så tar ju frihetstiden slut. Mm. Och det leder ju oss fram till en slags summering kanske, eller? Ja, kanske det. Vårt veckoexperiment är över och jag har haft jättefula tänder, men konstigt nog inte känt mig mindre attraktiv för det. Det kanske ni ska tänka på, ni som lägger 4000 kronor på att bleka tänderna. Och förlåt mat, Niklas, jag vet att du bara gjorde som det stod i de gamla recepten, men maten har varit rekordäcklig. Det här förnuftet som var så populärt på 1700-talet verkar inte ha smittat av sig på maten. Men en sak som gjorde starkt intryck på mig var att vi fick prova att svälta. Nu svalt vi bara i några timmar och vi fick godis direkt efteråt. Men när man börjar tänka på sina barn och hur det skulle kännas att behöva ge dem soppa gjord på gräs för att man inte har något annat. Den tanken gör mig ledsen på riktigt. Ja, jag har haft korsett igen. Det har varit trångt och svettigt. Jag har haft svårt att äta och väldigt lätt för att kräkas lite grann. Men en glad insikt som jag tar med mig, det är att det här med gott, det är knutet till kultur. På frihetstiden så tyckte de att karp i blodsoppan var god. Det mesta här i livet måste man lära sig tycka om. Komule, stuvning, frihet, jämlikhet och systerskap. Först blir man rädd, sen blir man van. Och sen klarar man sig inte utan. Ja må hon leva, ja må hon leva. Ja, må hon leva ut i hundrade år. Oj. Gillar du inte, eller? Jo, det är underbart. Ja, men jag fattar. Det är helt fantastiskt. Ja, men jag fattar. Det är långt. Jag var så överraskad. Jag vill också bara säga att du är jättesvår att köpa present. Ja. På riktigt. Jag heter Lotta Lundgren, det här är Erik Haag och i den här programserien ska vi ägna oss åt historiskt vallraffande, alltså låna ut våra kroppar till 6 olika tidsepoker i Sveriges historia. Vi ska ta reda på hur det kändes att leva i en annan tid än vår egen. Vad tänkte man? Hur låg man? Hur luktade och mådde man? Och framför allt, vad var det för mat som låg på tallriken? Det har blivit dags att historieäta i frihetstiden, alltså i det tidiga 1700-talet. Innan Gustav III började tramsa runt i trädgårdslabyrinter med dammig peruk. Den här veckan blir det både fylleri, kul, svält, tråkigt och frosseri. Blandade känslor. Vi ska prova livet över hela linan, medelklass, underklass och överklass. Vi vill också varna känsliga tittare. I det här avsnittet blir det starka matupplevelser. Massor med mule, huvud och klövar. Men först, av med kläderna! Av med kläderna. Vi börjar med skjortan. Hade du varit en rik adelsman, då hade du haft massor med skjortor. Oh, men vad du, är men du då? Du är borgare som vill uppåt i världen. Sätt på den här. Precis, du börjar med den här. Under korsetten så hade man alltid en särk, en rik. Väldigt rik kvinna hade väldigt många. En mindre bemedlad borgare kanske hade en. Och det var även särken man sov i. Det här var alltså ditt dyrbaraste plagg kan man säga. Vi börjar veckan i medelklassen. En på fritiden helt ny samhällsklass som blivit rika på handel men saknar stamtavlor och riddarsköldar. Pinsamt! Ja, men det löser man genom att gifta in sig i den gamla fina men numera lite fattigare adeln. Det är i den nya starka medelklassen som frihetstidens idéer och ideal blir som mest framträdande. Ska
ska vara så här hårt. Ja, att det är hårt är bra. Korsetten var ju som en social trygghet. Att den här fasta känslan. Och den sociala tryggheten går ju före bekvämlighet. Här märker man också att korsetten var ju inte bara den här utseendet. Utan den har en funktion också. Det är att alla de tunga kjolarna och kläderna vilade på midjan. Hade man inte haft korsetten hade man inte kunnat haft så här många kjolar tungt. Och man kunde ha många underkjolar. Och den underkjolen fungerade även som mensskydd. Man hade ju inga underkläder. Idealmannen som i högre ståndsklasserna, det var ju liksom att man var sirlig, elegant, spenslig. Lite som jag är. Ja. Man la stort fokus på benen. Ända från medeltiden fram till franska revolutionen, då var männens ben i fokus i modebilden. Du kan sen när du går så kan du vända fötterna utåt, för då visar man ännu, då syns vaderna lite mer. Så här. Man hade till och med lösvader för att hjälpa det, om man inte hade så stora vader. Ja, men det här är mina egna. Alltså det här fluffet, det visar ju att du var rik, att du hade liksom en ren vit skjorta. Det var status. Men du visar nu. Det går bra nu. Ja. Frihetstiden, den börjar med Karl XII:s död 1718 och så slutar den med att Gustav III gör statskupp 1772. Själva friheten i frihetstiden är friheten från kungen. För det är när Karl XII dör som enväldet försvinner, åtminstone tillfälligt. I Sverige får vi något som liknar republik, fast med kung. Fast en svag kung. Adeln däremot tar plats och bondeståndet tar plats. Och det börjar också växa fram en liten medelklass. Det är nästan lite för modernt. Sveriges historia skulle kunna ha tagit en republikvändning här. Men den gör inte det. Istället kommer Mat-Niklas. Ja, veckans kock är ingen mindre än guldkrögaren och tv-profilen Niklas Ekstedt. Han trodde att han skulle få komma till frihetstiden för att grilla som killar gillar. Helt fel. Han är här för att stuva olika saker, som en annan mormor. Alltså veckans största utmaning, det är redan klart. Det är att hitta alla råvaror. Det har ju varit komplicerat. Många av de här grejerna undrar ju liksom leverantörerna när jag ringer till dem. Liksom, ja, och så ska jag ha det och det och det. De ja, blir väldigt frågande. Men det svåraste är förbi, nu är det bara roligaste kvar, laga maten. Ah! Hej! Jaha, oj! Här har vi veckans råvaror. Det är ett huvud på utav en... Ett kalvhuvud. Ja. Ett helt huvud. Är något mer ni känner igen här? Nej, det är dinosaurieben. Benmärg ska det där bli. Ah. Så jag ska liksom tillaga hela benet och sen såga upp det och gröpa ur benmärget. Benmärg som var en väldigt vanlig ingrediens på 1700-talet. Ah. För att få liksom en krämig konsistens i maträtterna. Så där. Istället för grädde och smör så tillsatte man det mycket. Och på det där fatet rör det sig lite. Mm, här är lite kräftor. Och man åt inte klona så, utan det var stjärtarna man var ute efter på kräftorna. När man ser så här mycket frihetstidsmat, vad ska man säga, vad är typiskt för den här maten? Alltså, i kryddform så är det framförallt muskotnöten som är väldigt tidstypisk. Precis som vi har salt och peppar idag, eller chili och allting, så hade man muskotnöt på den här tiden. Vilket är det värsta vi kommer att äta? Säg som det. Det finns ju några olika recept som är helt skruvade i de här böckerna. Men framförallt de här rätterna med väldigt mycket märg i kommer bli intressant att se. Varför? Ja, men alltså det är ju så otroligt mycket animaliskt fett. Alltså det är ju som bara äta det innersta av djuret. Hur kommer vi må utav att äta den här maten? Jag tror ni kommer må relativt bra. Det beror ju på hur mycket dryck ni konsumerar. Och dricka, finns det alkoholfria alternativ? Det tror jag inte. Nej. Då har nog kommit till fel tv-program. Nu är man ju väldigt sugen på att börja äta. Och det ska vi. Med vår alldeles egna mathistoriker, Rickard Tellström. Han är jätteladdad och nästan övertänd. Vi ska nämligen börja vid brännvinsbordet. Den svenska högtidsmatens heliga livmoder. Lugna dig, Rickard.
vad trevligt. Rickard, den här måltiden är den enda i hela våran serie som vi inte får klippa bort för dig. Varför är det så? Därför att här har vi det svenska smakakkordet personifierat. Vad är starkt? Den är lite rivig. Alltså, brännvinsbordet innehåller ju alla de smaker som är viktiga för oss i Sverige. Det är det salta, det är det syrliga, det kryddade. Och man kan säga att här grundläggs det som idag startar en midsommarfest, ett julfirande. Det är brännvinsbordet, fast idag har vi inkorporerat det i smörgåsbordet. Erika, det här är en förrätt, man ska inte äta sig mätt på det här. Det är en förrätt som man inte äter sittandes vid bordet, utan det här är samlingsmat. Så den har samma funktion som liksom fördrink och chips har idag. Sen kommer supén. Trevligt. Kan jag servera er? Det känns lite som att vi har börjat med efterrätten. Ja. Det är väldigt efterrättig mat. Att den är lite söt, det är russint. Så det skulle kunna gå som en slags dessertkaka idag med lite glass och vaniljsås till på något sätt. Och de här små bollarna som vi fick också. Mm. Också med russin. Som känns som gröt. En ganska klibbig, fin boll med visst lite al dente. Och sen var den här pajen som kändes faktiskt otroligt fet. Alltså om man hade fått ett wienerbröd som var så här fett, då hade man blivit väldigt... De här recepten kommer ju från kokböcker från tiden. Här har vi ju då kanske den viktigaste kokboken under hela frihetstiden. Kajsa Warg. Kajsa Warg, helt riktigt. Ja, det är 600 sidor, det är inte en enda bild. Kajsa Wargs kokbok är den första kokboken som är gjord för svenska förhållanden. Kokböckerna som kom tidigare var översättningar från vanligtvis franska och tyska. Men den är viktig för det är den första svenska kokboken. Mat, mat, mat. När ska det börja handla om något vettigt som sex eller pengar? Jaha, pengar blev det. Det är inte gratis att bedriva stora krig. Och lagom till 1700-talet är Sveriges ekonomi urusel. Många ämbetsmän har inte fått lön på flera år och försörjs på att ta emot mutor. Ja, faktiskt hela Sverige är så korrupt att Rwanda framstår som en föredömlig rättsstat i jämförelse. Nej, men då skiter vi i det bara. Vi ska äta parmiddag med och sen försöka muta de här gulliga killarna. Bo Lundgren, chef för Riksgälden och historikern Gunnar Wetterberg. Vi vill veta hur man handlade och betalade för sig på frihetstiden. Visa myntet, Gunnar! När Karl den XII började så var folk vana vid att 4 daler, det var den här pengen. När Karl den XII skulle behöva föra krig så insåg han att han kunde inte få upp tillräckligt mycket koppar för att göra så många plåtar som han behövde för kriget. Då hittade han på att göra såna här. 4 stycken såna här små skräpmynt skulle vara detsamma som en sån här. Och han prånglade ut 35 miljoner såna här småpengar. Sveriges statsskuld är monstruös på den här tiden. Och det är Karl den XII:s fel. För han hade visst lånat pengar av turkarna till sms-låneränta för att ha råd med alla krig. Det är ju helt makalöst egentligen att man kan låna upp så mycket pengar av svenska folket eller tvinga fram så mycket pengar att man för krig under så lång tid som Karl den XII gjorde. På 1700-talet vimlar Stockholm alltså av turkiska indrivare som vill ha tillbaka sina pengar. Stressigt. Men turkarnas mat är inte så dum, upptäcker svenskarna. Och så lånar vi lite av den också. Det var ett väldans jobb att hacka köttet i alla fall, kan jag säga. För på 1700-talet fanns det alltså ingen köttkvarn. Så att hackat kött och då kebabkött, det tog ju all evighet. Alltså. Så att här har ni... Det ser ju väldigt enkelt ut, men det har tagit mig dundrans tid. Och ett litet träd. Ja, och ett litet träd. Och göra de här grillspetten då, eller kebabspetten. Men så slår man varm buljong uppe på då. Ja. Och hur nu ska jag äta den här, det vet jag inte. Men det får ni själva lista ut. Och till den här? Ja, det här är alltså en limontart. Så den är gjord på saltade citroner. Som sen är skurna och urvattnade och tillsatt rivet bröd. Det kändaste från det turkiska köket, dolmar. Ja. Det här receptet har jag tagit från Kajsa Wargs kokbok. De här spetten har ju utvecklats en del sedan 1700-talet. De är ju inte längre lika grova.
Men alltså köttet var nästan modernt. Var det? Det var gott. Kul. Det är ganska gott det här faktiskt, måste jag säga. Lite touch får man ju av det här citronen också. Alltså jag tycker att det är rätt gott faktiskt. Du kommer in i det. Du vänjer dig. Men Bo, hur skulle du säga att man kunde ha löst den här krisen? Om jag ska vara drastisk så är det klart att man kunde ju kanske se till att Karl XII hade dött lite tidigare. Då hade kostnaderna för kriget blivit mindre. När väl lånen var upptagna, när väl kriget var genomfört, då fanns ju den här skulden att hantera. Och det är klart att man hade ju få möjligheter att kunna betala tillbaka. Och därav allt det här trixande som gav inflationen och gav alla de effekterna. Jag tänker att det kan vara bättre om du frågar. Jag frågar bara om det är så att de kan dra i något trådar eller sådär. Ja, vilken trevlig kväll vi har haft. Skål vill vi säga. Och då vill jag också säga att det här var inte gratis. Ja, men alltså det är väl bara att vi tänker att om det är så att med era kontakter det skulle vara möjligt att Lotta och jag fick en större egendom. Mm. Det kan ju vara så att vi är tvungna, bara på grund av tidsbrist, att klippa bort dig ur tv-programmet. Mm. Men jag kan inte, jag menar jag har ändå Anders Borg på mig. Åh, klipp! Inte jag slappnar av med en av 1700-talets bestsellers, Voltaires nya. La correspondance de Voltaire. När solen har gått ner så är det dåligt med inomhusbelysning. Antingen får man sitta vid den öppna elden eller också får man tända ett levande ljus. Gjort av bivax eller av fårtalg. Det är en väldigt mörk tid. Innan vi lägger oss tänkte jag ägna mig åt kroppsvård. Tyvärr har man fortfarande inte kopplat ihop dålig hygien med dålig hälsa. Sjukdom skylls på övernaturliga krafter och botas med samma mynt, alltså magi. Vissa delar av vissa djur innehåller mer magi än andra. En bävergäld är en körtel som sitter vid bäverns analöppning. Oerhört stark och artad doft. Den här lägger man i sprit, då får du ett medicum som tydligen är väldigt verksamt mot till exempel mensbesvär. Det kallas för modersdroppar. Det ska jag nu dricka mot mina mensbesvär. Pass upp. Och det är by far det äckligaste jag har druckit hela mitt liv. Videodagbok, slut på dag ett. Först tänker man ju mest att, det är, att man ska ha peruk och sådär. Och sen lossnar det ju när vi börjar snapsa. Nu är vi klara för dagen. Det är läggdags för mig. Sängen är väldigt hård. Den har en skarv i mitten som precis mot svanskotan faktiskt. Det spelar ingen större roll känner jag. För jag ska ändå sova i den här korsetten. God morgon kära tittare, hoppas ni mår bra. Jag skriver till er för att berätta att det är så här man håller igång alla sina relationer utanför hemmet, per brev. Lotta, Lotta, vet du var kuverten är, Lotta? Fan, jävlar. Nej, det börjar brinna, det är ingen idé längre, jag får skriva ett nytt. Vi har just påbörjat dag 2 i frihetstiden och nu ska vi äta frukost. Jag är sugen på något fräscht, juice eller någonting. Vad som helst utom sprit. Ett stort stopöl och en ganska, stadig, ganska ogenerad snaps. Ja. Ska vi dricka den nu eller ska vi ta en macka till? Nej, vi tar den så man kommer igång. Ja. Skål på det. Skål, god morgon. Mm. Klockan 9 vill jag bara säga också, på morgonen alltså. Ska jag lägga för dig? Ja, tack. Det är svagdricka. Ja, det är mellan öl och julmust. Mums. Bonjour, halsbränna. Ja. Det är alltså en helt salt sill. Ingen ättiks, ingen sån här vanlig fin inlagd. Utan den här är... Det är liksom ingen, vad ska man säga, förmildrande... Omständighet, nej. Det hårdaste inslaget i den här frukosten är just den här väldigt salta sillen i kombination med den här väldigt starka supen, skulle jag säga. Det är det som känns mest ovant. Medeltiden faktiskt. Ja. Ja.
Medan Lotta är hemma och gnider tänderna med olika analkörtlar så passar jag på att gå och fika. Det känns kul eftersom kaffe då och då under den här tiden är förbjudet. Och jättedyrt. Det är därför som jag surplar kaffe ur den här jättelilla gulliga men helt autentiska koppen. Kaffehusen på 1700-talet, det var inga värmestugor för några pappalediga, utan det var en plats för politiska diskussioner. En annan plats där man pratar politik, eller snarare skriker och knuffas i ämnet, är riksdagen. Där har två politiska block formerat sig, hattarna mot mössorna. Ikväll ska vi ha den första fria debatten mellan Sveriges två första riksdagspartier. Jag säger välkommen till Lotta Lundgren från mössorna och Erik Haag från hattarna. Lotta Lundgren, vi börjar med den kanske viktigaste frågan, freden. Hur ska ditt parti försäkra att Sverige förblir ett land i fred? Jag måste bara fråga, är det meningen att vi ska prata nu, politik med en tjej? Nu pratar vi en i taget här, så kommer din tur alldeles strax. Det är som ett spex, jag fattar. Vi mössor älskar freden. Den är billig och konstruktiv och den bibehålls bäst genom att inte gå i krig med andra länder. Vi minns alla din misslyckade invasion av Ryssland för ett par år sedan. Ändå närs det här borta hos hattarna en dröm om att få strida i fält. Vi vill ha ett starkt försvar och Sverige är just nu på knä men kan bli mycket, mycket större. Uralbergen tycker vi är en lämplig östgräns för Sverige. Då frågar jag dig, Erik Haag, har du räknat på vad det skulle kosta att gå i krig med Ryssland? Nej, det tror jag inte du har. Det är väldigt dyrt. Jag tror, och då tror jag att du kan säga att det är ganska billigt. Har du säkert fått av dina kompisar kan man undra i England? Varför? Vi stannar där när det gäller fred. Vi går vidare till ekonomin. Hattarna är lite som de nya moderaterna. De stödjer industrialiseringen och kungen, stöttas av Frankrike och vill invadera Ryssland. Mössorna är lite mer som centern, om ni minns dem. De vill inte kriga, de vill utveckla jordbruket och vara sparsamma med skattebetalarnas pengar. Vi är ju köpmännens parti. Vi vill ju att man ska kunna tjäna pengar och bli rik i Sverige. Så vi vill ju göra det lättare att ta banklån och vi vill också skydda inhemsk produktion med höga strafftullar. Där säger vi nej. Vill människor köpa Kina tillverkat så ska de få göra det. Det ska inte staten lägga sig i. Ja, det är ju jättetråkig ton. Mm. Men jag skulle vilja plussa lite på din klädsel, den där lila blusen. Mm. Väldigt. Ja, tack så mycket. Vi kommer ju kunna sitta kvar efteråt och surra precis, lite. Och varsågod och återgå till din plats. Vi tackar för oss ikväll och önskar en riktigt trevlig afton. Halleluja, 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 halleluja. På frihetstiden får vi en ny sheriff i stan, nämligen förnuftet. Det blir superinne med naturvetenskap. Vi tar intryck av upplysningen och börjar ifrågasätta gamla sanningar. För första gången bör vi frigöra oss från kyrkan och religionens världsbild. Till exempel genom att, så här som jag gör, bedriva viktig forskning genom att pressa blommor. Is! Fan! Kvällens middag. Erik och Lotta ska ha gäster, så det kommer bli en ganska spektakulär middag. Och jag håller på med huvudnumret till den här. En höna som ska ha små kycklingar i. Och det står väldigt specifikt i receptet att de ska vara en vecka gamla. Väldigt annorlunda rätt. Inte liknar ingenting som man skulle laga idag på varken restaurang eller bankett eller fest. Om det här hade varit på 1600-talet, då hade vi bjudit på säkert 30-40 olika rätter ikväll. Oj. Ja, men det kan vi glömma nu på grund av överflödsförordningarna som ska tvinga svenskarna att köpa mindre importvaror. De gäller bland annat kläder. Man får inte ha på sig vad man vill. Som en röv står ut i den här klänningen. Och mat. Du, nu kommer de här, nu kommer. Har du för mycket spetsar på brallorna, för lyxig mat på tallriken eller för många gäster vid bordet, ja, då kan du åka i fängelse. Så vi har bara bjudit tre gäster ikväll. Vilka blir det? Ja, det är de här tre. Julia Frey. Jaha. Musiker. Camilla Thulin, modedesigner. Jaha, hon. Ja, och så Lars Eriksson, måltidsformgivare. Har jag aldrig hört talas om. Nej, men han är jättekänd inom måltidsformgivning. Okej, första serveringen. Palsternackor i kanel. Stuvade kräftor med mörkler. Fiskkorv och sen inlagda päron i öl och senap.
Vi äter allting huller om buller. Absolut, det är bara att ta lite som man vill. Käka lite fiskkorv med lite inlagda murklor och senapspäron. Nej men, hörde jag skål? Skål. Tack för att vi fick komma. Nej men gud, vad trevligt. Alltså. Så djupt. Börja, jag vet inte. Vi kör fiskkorv. Vi kör fiskkorv. Åh oh, gud. Ska vi köra? Hej hopp. Jag tror att fiskbullar, fast korv. Mm. Godast jag äter på 100-talet faktiskt. Då skulle jag nu vilja bjuda in till det här päronet. Mm. Tack, vi provar. Sena på öl. Och ål. Mm. Öl. Öl måste vi ha. Ja, det smakar senap och det är inte sött. Men oväntat god kombination. Det här känner jag också skulle kunna bli en hit. Lars, varför ser det här bordet ut som det gör? Vad är det för ideal det här bordet speglar? Ja, det här speglar ju att maten är väldigt viktig som dekor på bordet. Vi kommer till bordet. Det är inte maten som kommer till oss, utan vi sätter oss vid ett bord som är färdigdukat. Mm. Och det är lite kul med alla de här faten som står ganska strikt uppställda i början. Nu har de ju farit runt här, men att det krävs nästan arkitekt för att rita in hur det här ska placeras. Jaha, det är så förbestämt innan, eller? Ja, absolut. Men Camilla, kan du berätta, hur har du inspirerats av 1700-talet? Alltså jag har inspirerats av det för att jag har tyckt om det jag ser. Det är lite stereotypt, det är smala midjor på damerna, det är lite axlar på herrarna, det är väldigt manligt och kvinnligt. Du har hämtat upp korsetten väldigt mycket i ditt modeskapande. Jag tipsar alla kvinnor att införskaffa en riktigt bra midjeformare som formar in midjan lite. Men Lotta har ju provat, du har väl det på dig nu? Ja, ja. Är det något fel på den där? Nej, den är alltså, ganska skön. Skön ska jag inte säga, men däremot... Du ser ju smal ut. Tack. Men det är ju, den är väldigt bra för att det är som att ha ett eget ryggstöd in, alltså... Man sitter faktiskt rätt bra. Men de här som man hade nu under frihetstiden, då har man ju sett såna här röntgenbilder i princip. När organen skjuts upp i bröstkorgen och ner lite grann. Det känns ju ingen soft. Då var det ju sinnessjukt, men det är mycket som är sinnessjukt idag också. Ja. Idag ska ju kvinnor pumpa in saker i sin kropp för att de inte duger. Det är likvärdig förnedring måste jag säga. Men rätta mig om jag fel. Visst är höfterna accentuerade, va? Varför det? Det är ju moden också. Så det är ju som breda axelvaddar på kvinnor. Då tycker jag det där känns skönare än stora axelvaddar faktiskt. Du skulle tippa på att det är liksom de här små fåglarna som kommer bli de som är riktigt goda och delikata i det här receptet. Den här stora är mer som en förpackning. Sen ska man ju sy igen här. Det är ju helt bizarrt alltså. Det ser ut som lite fågelunge som sticker ur. Det är ju helt sjukt. Vad är det här för rätt alltså? Men gud! Åh gud, det är så himla speciellt. Nej, det är små bebisar också. Jag orkar inte. Det här är förmodligen en av de jobbigaste rätterna jag har gjort i hela mitt liv. Det är en fågel som man fyller med fåglar. Kolla ansiktsuttrycket på den här fågeln. Alltså den mår så dåligt. Erik, vill du prova tuppkammen? Ja, kan jag göra det. Åh gud, det där ser ju riktigt morbid ut. Det är det också. Men jag blir osäker på om Niklas larvar sig och att jag blir blåst nu. Men... Nej, det är på riktigt alltså. Den där ska vara den finaste biten. Och säg inte att det smakar kyckling. Nej, men det är ju lite grillat. Den lilla fågeln var god. Den var jättegod. Ja, det smakar som vanligt ungefär. Mm. Julia, bland annat är du sångerska. Och på din repertoar finns Bellman. Mm. Vad är grejen med Bellman? Det är jättemycket naturlyrik som alla kan känna igen sig i. Vacker beskrivning av miljöer och så. Men sen är det också väldigt grovt och vulgärt. Han sjunger ju om hur mycket folk super ihjäl sig hela tiden. Och hans vänner super ihjäl sig. Och om hur det var här. För han sjunger ju om alla. Kvinnor finns ju oftast inte i historien. Men han sjunger ju om jättemånga kvinnor. Så jag tror att man dras till det för att det fortfarande är lite så här vackert och tungt. Men det är också roligt.
Märk hur vår skugga, märk movits månsken. Inom ett mörker sig slutar. Hur guld och purpur i skoven den där. Videodagbok. Vi äter ju så himla mycket hela tiden, så man är ju jättemätt. Och det i kombination med det med att, det inte, att man inte dricker något annat än alkohol gör att man är ganska mätt på gränsen till lite illamående hela tiden. Ja, godnatt. Särskilt godnatt till mina barn. Dag 3 i vårt veckoexperiment. Idag ska vi prova två av det tidiga 1700-talets riktiga skitjobb. Men vi startar med ett av den här seriens återkommande teman. Vård av sjuk man i hemmet. Aj, aj, aj. Är jag sjuk? Ja, det är det. Du har elak hals. Aj, aj, aj. Alltså ont i halsen. Ja. Jag ska få gurgla här. Ja visst, det här blir perfekt. Och så, inte drick. Det här är mjölk som har sjudit med gurgla. Sjudit med salvia, rosmarin, arnika och andra aromatiska örter. Mm. Känns det bättre? Ja, skönt. Gurgla lite på väldigt stark kryddsmak. Det här är ett välbeprövat läkemedel som man använder när man har fått malaria. Eller Uppsala-frossan som det kallas under denna tid. Har jag fått det? Ja, det har det. Då tar man ett hönsägg, man suger ut vitan och sen så smaksätter man gulan med peppar. Och tillagar här på glöden tills gulan är riktigt hård. Och sen äter du det här med skal och allt. Starkt. Det hade inte blivit riktigt hård gula. Ganska pepprigt. Men nu är jag frisk, va? Det hoppas jag, Erik. Men för säkerhets skull så vill jag att du tar ett varmt lavemang som jag har förberett. Det är kamomillte i den här sprutan. Och det skickar du upp i rumpan. Men jag vill faktiskt inte vara i rummet när du gör det, för det här kan bli riktigt kladdigt. Så att, ropa om det är något. Ropa inte på mig. Krya på dig! Vad hände med frukosten? Det blev ingen frukost. För idag gör vi som en stor del av 1700-talssvenskarna. Vi svälter. På den här tiden lever stadsborna i ständig skräck för att elden skulle komma lös. Frågan var inte om det skulle börja brinna eller inte, utan när. 1731 inrättas en fast brandvaktskår som patrullerar dygnet runt. Klockan är 2! Det brinner inte! Och brandsoldaterna blir snabbt sexsymboler. Kan du vara tyst? Vi har möte. Nej, jag bara skojar. Alltså, men det är ju någonting med brandmän. Här kommer jag. Jag är skitbärarkärring. Jag tömmer folks utedass, bär iväg skiten och dumpar den i sjön eller på olika godkända platser inne i stan. Många svenskar är ofattbart fattiga under 1700-talet. Vart fjärde femte år slår skördarna fel och då blir det svältkatastrof vid sidan av de vanliga plågorna, alltså kylan, krigen och pesten. Jag och Lotta, vi har inte fått något att äta idag. När inspelningsteamet åt indisk hämtmat, då fick vi en kopp te. Lite tunn, eller? Nej. En hatt, är det? Men lyft upp den på riktigt så man får se om det är. Är det ett skärp? Det är ett skärp. En innerslang? Eller? Lyft upp den. Så. Ett skärp. Och vad är poängen med det? Nej, men poängen är att det inte finns någon annan mat kvar.
Och när allting är slut, då kokar man seldon, lädergrejer som man har. Snåla inte på gräset nu. Nej. Och så soppan är väldigt bäsk. Den har ju den här tydliga rovkaraktären. Det finns ingen buljong, det finns som vanligt inget salt eller peppar. Det finns rovan som är en smak. Är det en rova det här? Ja, det är en rova. Nu tar jag lite skärp. Ja. Har du skärp nu? Jag hela munnen full med skärp, ja. Ja, jag tar lite gräs till. Ja. Men det är också... Det är väldigt vass. Akta dig så du inte skär dig. Alltså, dra det inte i munnen. Det larviga är att man sitter och skrattar när man äter, men man tänker att det var det man skulle ge till barnen så skulle det vara tråkigt. Verkligen. Men nu tänker man mer på dem. Att man tuggar på skärp. Mm. Jag tänker jättemycket också på vem skärp det är. Nu fästar vi loss på brödet. Varsågod, ta så mycket du vill. Brödet är bakat på råg, träspån och hö. Höt eller halmen kunde komma från sängarnas madrasser. Ja, det här var ju inte lika... Det känns inte riktigt lika dåligt. Bättre än skärpet, ja. Men den här fisken... Är det verkligen en fisk? Vi avslutar den här måltiden med knorrhane. En av de fula fiskar som man alltid ratat i bättre tider. Men under nödåren, då äter man till och med den. Det här är ju jättefin jämfört med soppan. Ja. Men när du äter den här, kan du känna att det är... skräpfisk, att det är fisk. Det är en god fisk. Den luktade väldigt starkt när den kom in, men dels är jag ganska hungrig. Och sen tycker jag inte, jag tycker den var god. Ja. Den är bra. Fast och fin i köttet. Den har ju en fördel framför skärpet. Mm. Det är det här att det går att svälja. Det är bra. Vi blir inte mätta på den här maten. Och det är ju inget jätteproblem för två välnärda nutidsmänniskor som vet att imorgon är en annan dag. Men när vi har flamsat färdigt, då känns allt ganska sorgligt. Det är ju inget nytt att folk har dött av svält i Sverige. Men avståndet mellan oss och dem har krympt efter att vi har levt en dag på deras mat. Fjärde dagen. Idag provar vi livet som bönder. Det är nästan hela Sveriges befolkning under den här tiden. De jordägande bönderna har börjat bli en politisk kraft att räkna med. Men de flesta lever under svåra förhållanden. Idag provar vi ett av böndernas favoritnöjen. Vi ska dansa. Det kunde man göra i en lada eller som här, i en korsning där vägarna mellan olika byar möttes. En vägkorsning kunde alltså bli en mötesplats på den här tiden. Vad är det där? Ja, men sätt in linserna, det är ju Kalle Moreus, spelmannen. Men det är mogen dans nu. Tydligen, ja. Är du? Ja, Let's Dance. Jag rycks med. Jag är helt... Alltså, du håller på att lära det här då? Ja. Du kan ju det här. Jag löser det. Tack. Kul ändå att vi hann klämma in ett litet dalauppror den här hektiska bondedagen. Men det tär på krafterna att ockupera Stockholm. Nu måste vi hem och börja med maten. Jag ska plocka och tillaga en höna. Den har jag köpt på Blocket av en barnfamilj i Enskede, om det är någon som undrar. Det är ganska rökigt här inne nu. Ja, det var det i stugorna också. Och möjligheten att ventilera var ganska små, därför att egentligen så hade man inte fönster. Så det var en ganska mustig atmosfär inne i hemmen på den tiden. Ibland så hade man ju också små kreaturen här, kalvar och lamm och gäss som sprang omkring. Och barnen, när de gick omkring inomhus, småbarnen,
De gick gärna med kolt på sig. Aha. Och kolten har fördelen av att den är öppen ner till. Så att när det händer någonting, när barnen behöver göra ifrån sig, så kan man torka upp det med en liten trasig halm eller hö och kasta in i spisen. Renligheten var inte det utmärkande för svensk allmoge under 1700-talet. Det var rätt skitigt. Vad blev det för maträtter? Den dominerande är torkad, den är saltad, den är syrad, den är jäst. Det är konserveringsmetoderna som man är skicklig på i allmogesamhället. Jag tycker det är jättetrevligt att Lotta servera mig soppa, men jag förstår inte varför du sitter med vid bordet. Du ska stå, du ska gå mellan spisen och bordet här. Alltså, kvinnor sitter inte med och äter heller. God uppfostran säger att man äter ur en gemensam bytta och skeden är privat. Jaha. Om man verkligen ska visa att man är väluppfostrad så ska man lära sig slevgången. Hur fort äter man ur det gemensamma fatet? Jaha. Den som äter för fort har brutit mot den goda seden. Mot god ton. Ja. För då har man ätit för mycket helt enkelt. Det här är tunga nu som vi äter. Läckert. Ja. Själv, tungan är god men det är, något, det är lite syrlig soppa. Ja, det är magsyre lik arom faktiskt på själva soppan tycker jag. Men det får stå för mig. Ja, den är väldigt god. Tungan var jävligt god. Jag försökte jättegod. Mört och gott. Men och till det ska vi dricka någon slags som ser jättekonstigt ut. Alltså, jag vet inte vad det är. Svagdryck och mjölk, det är en ölsupa som ansågs mycket näringsrik och det fanns de som tyckte om det också. Svagdryck och mjölk? Det är inte så gott, hade man tur så blev man full. Skål. Blodpuddingen smakar, skulle jag säga, som och ser ut som ett bröd. Den är alltså väldigt torr och brödig i konsistensen. Och mycket kryddnejlika. Vad var äckligast tyckte du? Blodpuddingen vinner med en hästlängd. Äcklighet? Det var mer pudding än blod. Ja, det var lite torr. Mamma tröttnade lite på den här 1700-talsmaten. Den är väldigt stabbig. Maten är tung. Och man blir rätt så trött faktiskt. Vi somnar väldigt lätt. Men en glad överraskning är att i början så kändes det som att peruken... Den satt lite dåligt, eller att jag skulle hålla på att tänka på det, att det skulle bli stora grejer på 1700-talet liksom. Sitter peruken rätt eller inte? Men det känns som det har gått över förväntan. Ja, godnatt. Sista dagen. Vi har knatat klart i de vanliga 1700-talsmänniskornas trätofflor. Idag ska vi leva som kungligheter tillsammans med dagens gäst, Henrik Schyffert. Start spreading the news. Han ska hoppa in som Gustav III:s pappa, Adolf Fredrik, också känd som kungen som åt ihjäl sig på semlor. Få se om han överlever dagen. Han får nämligen inte heller äta något annat än frihetstidens mat. Hej, vad kul att se. Jag är jättekissnödig. Att servera maten varm har fortfarande inte slagit igenom på 1700-talet, speciellt inte i de övre samhällsklasserna. I ett slott som det här så ligger köket ofta en helt annan byggnad än där man bor i. En bit härifrån på grund av brandrisken. Akta trappan nu bara. Så. Ja, men det är så riktigt jättekissnödig. Ja, ska vi se. Där var den. Ja, ja. Så ja, det är helt nytt för mig. För det mesta var maten kall och stel när den äntligen skulle ätas. Men nu kanske vi har tur. Eftersom Niklas vet att vi filmar och vill visa sig från sin bästa sida så har han sprungit hit med förrätten. Skål. Skål då. In i din man. Hej. Hej. Åh. Kvällstidningssprit. Niklas! Ja? Nu är vi hungriga. Hoppas inte det. Vadå då? Okej, det här är helt bisarrt. Okej. Här är karpsoppa. Du får inte skratta. Du måste signalera åtminstone att du tror på att det här blir gott. Ja, karpsoppa. Kokt i rödvin och sitt eget blod tillsammans med muskotblomma.
Alltså det är ju lite ovanligt att tillaga en fiskrätt med fiskens blod. Det är liksom där bakterietillväxten är allra snabbast vid sidan gällarna då. Ja. Jag kan hoppa över fenan där som du fiskar. Nej, det är den absolut finaste biten. Det ser ut som något som brukar ligga utanför Systembolaget på Folkungagatan på måndag morgon. Tack Niklas, vi ropar igen sen. Mm. Nej, jag tycker det är okej. Du är fan galen. Man kan skicka sig. Det är väldigt salt väl? Är det inte det väldigt salt? Ja, benet då. Men när det är bara fiskkött, då är det gott. Mm. Men när den här själva soppan det ligger i, den är väldigt salt för mig. Jag tycker det var godare. Niklas! Yep! Ta med nästa! Okej, jag hoppas det här är godare. Här har ni köttstuvning. Oh! Här finns ju allt. Precis. Är jag det tror en muskelmage jag ser här? Eller? Nej, det är halsen. Oh, här. Och vilket djur då? Kalkon. Sen så är det grisfötter under här. Kalvbräss, stuvade kastanjer, majrover, ägg. Och vad serverar du till den här? Mörklar. Stuvat. Det är lite kokt bräss. Är det sant? Ja. Vilken del av... En körtel som sitter i halsen på kalven. Jag vet. Kraftig, alltså från elefant eller? Det är inte så här jag är van att se den som det heter. Jag har alltid sett mig själv som en som äter allt. Att jag har alltid haft det som min egen bild av mig själv, att jag är en som är, jag petar till maten. Nej. Men nu är vi uppe och skrapar liksom i glastaket, ska jag säga. Det finns bara en kalkonhals. Vem ska ha den? Jag tar den. När man blir jättesugen på grönsaker man håller på och petar det här, måste jag säga. Kolla här. Vad är det? Ja, det kan vara rostbiff. Åh, jag knappt äta den här grisfoten. Fy fan. Nej, men jag ska upp det, nej, Henrik. Det var faktiskt jätteobehagligt. Det är iskallt och sladdrigt. Och... Ni är liksom helt avtrundade för ni har liksom ätit mat under 800 års tid. Det är så här obehagligt. Mm. Man är som jag. Man kommer från Itamais sushi och rakt in i det här. Ja. Ni förstår, det är som att hoppa ner i en isvak. Välkommen till 1700-talet. Precis. På 1700-talet görs olika försök att förbättra Sveriges ekonomi. Målet är att Sverige ska bli mer självförsörjande så att vi slipper importera så mycket från andra länder. Det går så där, för svenskarna är som tokiga i allt som kommer från Kina. Det exklusiva kinesiska porslinet med blåvit glasyr är tidens stora skrytprodukt och statusmarkör. Vi ska träffa konsthistorikern Lars Sjöberg och ta reda på varför. Lars, kan du berätta hur... Lars, kan du berätta hur Kina påverkade Sverige under 1700-talet? Den här drömmen som hade funnits under 1600-talet om det här fantastiska landet, den gick i uppfyllelse när man startade en svensk ostindiskompani. Och då öppnades möjligheterna att kunna, som vi dricker te nu i äkta porslin, som de svenska skeppen kunde föra med sig från Kanton. Och man har ju räknat med att det kom porslinsprodukter till Sverige under den här perioden, ja, kanske upp till 50 miljoner föremål. Och varför valde vi Kina? Varför inte Indien? Eller ja, det kan man ju fråga sig. Alltså, hur kom det sig att det blev just Kina? Överallt kan man säga i Europa så har vi ett Kina-inflytande som är väldigt starkt. Det är en högkultur på alla plan som man då kunde upptäcka att de var längre komna än vi i Europa. Vi var ganska grova och primitiva. Jag tror att Kina var det enda land som var riktigt spännande för europeer. Tack så mycket, Lars. Ja. Tack så mycket. Här. Det är under 1700-talet som svenskarna börjar få ett mer känslosamt förhållande till djur. Husdjuren får namn. Här ligger Kerstin. Kerstin? Vår hund.
Jaha. Vad är det här andra då? Det är annat, det är löst. Det är någon trädgårdsmästare och någon exfru tror jag. Överhuvudtaget är det här en tid då det är viktigt att visa känslor. Aldrig har överklassens män gråtit så mycket som nu. Varför, Kerstin? Varför? Kerstin! Alltså nu är det gråtbattel. Första riktiga tårarna vinner. De manliga tårarna bevisar att man är känslig och fin. Men gråten binder också samman män i en ny, känsloladdad gemenskap. Det är som att man ska dregla istället för att komma tårar. Jag kommer liksom inte över den där tröskan som låter som du har kommit över. Den riktiga kung Adolf Fredrik, han slutar ju sina dagar på spelbordet efter en riktig brakmiddag. Tack och lov är hans sista måltid väl dokumenterad. Och i historieforskningens tjänst ska vi nu äta oss igenom hela den menyn. Eller i alla fall tvinga Henrik att göra det. Ikväll ska jag laga Adolf Fredriks sista måltid. En riktig kungamiddag är på gång här. Jag tror faktiskt att det här kommer bli det godaste som jag lagar på hela veckan. Förutom några små detaljer så är det fantastiskt goda råvaror. Det är hummer och ostron och gädda och många av de grejerna som jag själv lagar till min familj eller vänner när vi har fest hemma. Varsågod. Det här är speciellt för mig, den här middagen. Ja, berätta varför. Nej, men för jag ska dö ikväll. Ja, det stämmer. Alltså, vår plan är ju att vi ska äta ihjäl sig. Kung Adolf Fredrik. Ja, precis. Och vi är osäkra på om det här har gjorts någonsin förut, sen dess. Alltså han gjorde det. Alltså, det är inte en gång har det gjorts. Men, och sen var det nog ganska många som tyckte att det verkar jättedum. Det här är alltså då ett kulinariskt kamikazeuppdrag. Och det börjar nu. Niklas! Japp! Yep! Kolla här, kommer hummen. Stuvad såklart. Med mycket muskotnöt i. Gud, så gott. Gädda med stuvade ostron såklart. I muskot. Yes! Jag gissar helt galet. Helt crazy. Smaklig måltid. Hoppas ni njuter av er första servering. Mm. Gör hummer var jättegod. Nej. Jag gör jättegod. Gud vad speciellt. Vilken gör du? Ostron här? Åh, oh, äckligt. Det är stuvat ostron med surkål. I min vildaste fantasi hade jag aldrig kunnat hitta på något så speciellt. Man kan säga hela den här grejen, det här. Funkar inte riktigt med surkål. Det här lungspottet. Det var ju surkål, men du ska ju äta hela tiden. Du så mycket som vi. Kan du ta ett till? Ta ett till. Alltså för om vi ska komma igång med den här grejen att det ska bara bli hälsofarligt. Måste fan, vi äta det här blir hem. Kom igen nu. När Adolf Fredrik åt ihjäl sig, var det så här att de satt i sådana polare och käkade? Nej, alltså man var väldigt mycket fler. Så att man vetade att det var inte någon som hade tänkt att Adolf Fredrik skulle dö av allt det här ätandet. Mm. Det fanns alltså ingen som hetsade honom så som vi kommer hetsa dig ikväll, Henrik. Det är några väldigt udda grejer. Bland annat ser den här oxmulen. En ganska bizarr styckningsdetalj faktiskt. Som ska skäras ner och serveras som en soppa med saffran i. Så det, alltså jag skulle kunna tänka mig att en extremt lyxig soppa vid den här tiden. Det är ganska gott. Helt okej. Okay. Mycket godare än vad jag trodde det skulle vara. Okej! Okay. Stuvat kött. Sen så är det en stuvad paj. Nej, den är inte stuvad på riktigt. Och sen så har vi faktiskt någonting som inte är stuvat. Det är soppa. Ät den och så vill jag veta om ni kan gissa vad det är för någonting. Mm. Saffran. Saffran är det. Saffran är det, ja. Så det är ju något organ, det ser man ju. Det är inte lunga. Nej. Det kan jag säga. Njure. Väl, ska jag visa visuellt vad det är för någonting? Ja, ja. Gissa lite till så kommer jag tillbaka. Ja. Det skulle kunna vara hjärta. Där skulle det kunna vara. Nej, det är näsa. Det är mule. Det är en jävla mule. Det är mule. Nu har vi fått det här köttet och någon slags paj. Och nu ska vi äta det. Men jag känner mig bara lite orolig för det känns som att Lotta äter mer
Det stämmer inte. Och det menar att vi, Lotte och jag, ska gå härifrån, men du ska typ dö. Jag fattar det. Jag äter så mycket jag bara kan. Ja. Men alltså inte så mycket du kan, utan så mycket så att du typ dör. Jag fattar det, jag fattar det. Men också vill jag säga att ni två är lite skadade i huvudet, för ni har gjort det här i 5 veckor. Ja, ni är lite trasiga. Det här är jämförelse med att säga, om spioner som kliver in från kylan, så är det här inte gott. En smördegspaj med roor. Vi tycker den är äcklig. Men ta kött istället då, Skjupen. Vi måste kicka upp det här lite grann nu. Ja. Från 11:00 idag har allting smakat så. Alltså ingen, det har inte varit någonting som bara ping eller lite motstånd. Det har bara varit, det är bara så här, ny skål. Älskling, jag förstår inte vad klagomålet är. Det är som en jävla geggamoj allting. Jag måste se på något som du gillar då, så bara tryck i det. Henrik. Som inte är sprit och bara en kombination. Men ta kött då. Det är så jävla smaklöst. Nej, men det är för att du inte äter krusbär. Nej, men det är ju inte krusbär. Vadå, det är fint, det bryter under. Det man ska tänka i ju helt enkelt. Ja, men fan, alltså, det du ska tänka. Få se, vad har du i munnen? Ja. En annan sak som är lite roligt som jag har hållit på med idag, det är hetvägg. Det är den här vetebullen, föregångaren till den moderna semlan. Sen fyller man då nu med mandlar och lite russin och sånt där. I receptet så ska den koka i 1,5 timmar i mjölk. Då kan man ju bara tänka sig, hur torrt var det brödet om man var tvungen att koka det en timma? Hetvägg. Jag har 3. Du kan inte gnälla, nu ska jag äta riktigt. Det här var gott, eller hur? Va? Men det här är trolldeg. Nej, det är inte trolldeg. Det smakar ingenting. Det är jättegod. Det är mandelmassa i mitten. Nej, det smakar ingenting. Men gå in till mitten och njut. Kolla, jag kan inte vara med i mitten så här. Locket är ju gott. Ja, det är gott. Har du fått dricka, Schiffer? Jag menar, du vill inte sitta här och törsta. Men jag är helt torrlagd hjärtat. Men nu verkar det som att han har lämnat in, eller? Ja, faktiskt. Fint ändå, fridfullt sätt att dö på ändå. Alltså i och med att Adolf Fredrik dör så tar ju frihetstiden slut. Och det leder ju oss fram till en slags summering kanske, eller? Ja, kanske det. Vårt veckoexperiment är över och jag har haft jättefula tänder, men konstigt nog inte känt mig mindre attraktiv för det. Det kanske ni ska tänka på, ni som lägger 4000 kronor på bleka tänderna. Och förlåt mat, Niklas, jag vet att du bara gjorde som det stod i de gamla recepten, men maten har varit rekordäcklig. Det här förnuftet som var så populärt på 1700-talet verkar inte ha smittat av sig på maten. Men en sak som gjorde starkt intryck på mig var att vi fick prova att svälta. Nu svalt vi bara i några timmar och vi fick godis direkt efteråt. Men när man börjar tänka på sina barn och hur det skulle kännas att behöva ge dem soppa gjord på gräs för att man inte har något annat. Den tanken gör mig ledsen på riktigt. Ja, jag har haft korsett igen. Det har varit trångt och svettigt. Jag har haft svårt att äta och väldigt lätt för att kräkas lite grann. Men en glad insikt som jag tar med mig, det är att det här med gott, det är knutet till kultur. På frihetstiden så tyckte de att karpiblodsoppan var god. Det mesta här i livet måste man lära sig tycka om. Komule, stuvning, frihet, jämlikhet och systerskap. Först blir man rädd, sen blir man van. Och sen klarar man sig inte utan.